Ja men hej, nu var det dags för mig att göra min lilla grej. Fick jag till det lite poetiskt på lunchstunden. Sitter i aspen och njuter i Hildrid lite sådär idag. För jag är, ja, det är lite magsjukt idag. Så kan det vara, men för det så kan jag ju vara lite glad. Det är alltså den 30 november idag. En bild togs häromdagen på dessa. Jag tror att det är storskarvar som är ute och flaxar i dimman. Okej, då kör vi. Som när allting känns lite förvirrat och grumligt. Som när man inte riktigt vet vart man ska ta vägen. Som en dag då det känns lite tungsinnligt. Som en dag då plötsligt dimman lättar och man vet hur allting är rimligt. Just en sån dag. Det var dagens dikt ifrån mig. Tack och hej hej.